Om du är van vid att undervisa på utslagning så är du säkert också van vid att använda anslagstavlan för att informera om vad som är aktuellt i kursen. På Canvas heter motsvarande funktion förvirrande nog meddelanden och du hittar den lite utgråd här i menyn eller ännu enklare så går du från kursens startsida och klickar på nytt meddelande. Och då får du upp rutor där du skriver en titel för meddelandet och själva meddelandetexten. Och i meddelandetexten går det jättebra att även ha bilder, filmer, länkar och precis vad du vill lägga in i det. Jag gjorde bara ett väldigt enkelt välkomstmeddelande till kursstarten här. Lite längre ner på sidan så går det att ställa in en del saker. Bland annat så går det att välja fördröj inlägg om det är så att du vill skapa meddelanden i förväg som ska aktiveras vid ett visst datum. Jag klickar helt enkelt på spara. Studenterna kan se sådana här anslag på minst tre olika sätt. Dels i och med att jag nu har lagt in ett första anslag så tändes menyalternativet meddelanden upp. Och om man klickar här så kommer man så småningom få en lista över alla anslag som har lagts in i kursen. Dels har vi ställt in Canvas så att om man klickar på hem så att man kommer till det som är första sidan för kursen. Så har vi ställt in så att de tre senaste meddelandena kommer att visas högst upp på kursens hemsida. Och dels, så snart man loggar in i Canvas och kommer till sin översiktssida, så tänds det upp en liten siffra vid den här megafonen ifall det finns ett meddelande som man inte har läst inne i en kurs.